Ja, Daniel, då kom chockbeskedet som vi alla fasar för. Kenny Jönsson slutar med hockeyn. Är du förvånad? Ja, lite grann. Jag trodde nog att han skulle fortsätta i en säsong till. Jag trodde nog direkt efter säsongen att han skulle sluta, men efter det VM han gjorde och med tanke på att OS som väntar så trodde jag nog att han skulle samla ihop kraft och spela en säsong till. Vad tror du det här betyder för Rögle? Ja, det är väl som de brukar säga, alla spelare går att ersätta utom Kenny och precis så är det. Han går inte att ersätta varken som hockeyspelare eller som människa i omklädningsrummet. Så där har de någonting att bita i. Varför tror du han tar beslutet just nu? Det är väl som man säger, jag har precis träffat honom, snackat länge med honom. Bensinen är slut, motivationen är slut. Han orkar inte mer. Och det går egentligen inte att ha några synpunkter på ett sånt beslut. Det är bara han själv som vet när bensinen är slut. Hur tråkigt blir livet som hockeykrönikör efter Kenny Jönsson? Jag tror det är väl liksom för mig som för alla som tittar på hockey, det är ju otroligt tråkigt att han slutar, för att han är ju fortfarande en av världens bästa hockeyspelare när han är på det humöret. Det VM han gjorde var ju helt sanslöst. Så det blir ju tråkigt. Han är ju fantastisk att titta på, de enkla lösningarnas mästare, får man säga. Är det här det sista vi ser av Kenny Jönsson, tror du? Jag har inte funderat så mycket på det, men förmodligen är ju det. Är det någonting han har varit genom åren så är det ju väldigt principfast. Han har ju stått upp för alla sina beslut. Han är ju ingen som har hoppat runt eller ändrat sig. När han har tagit ett beslut så har han stått för det. Samtidigt så skulle det vara intressant att se vad som händer i november om Rögle är 15 poäng efter. Om han kan sitta framför brasan eller om det börjar klia i fingrarna. Hur ska Rögle ersätta Kenny Jönsson? Ja, de måste ju plocka fram två riktigt, riktigt bra backar nu. Han går ju inte att ersätta på sätt och vis med allt han är i omklädningsrummet, men då får vi försöka liksom sprida det han har gjort på fler spelare. Så får väl göra vad de kan och ta in två riktigt bra backar. Hoppas att andra kliver fram och fyller det tomrummet efter honom. Tack då.